Hej allesammans och välkomna till en ny video med mig. Så himla kul. Jag sitter just nu på Espresso House och tar en liten kaffe latte och är på väg och ska springa Stockholm halvmaraton. Sen sitter jag med min påse. Jag tror vi startar 45 minuter så jag är ganska chill. Och det jag ska göra idag det är faktiskt att testa min nya GoPro Hero 9 för att det ska bli bättre filmer när jag är ute och gör saker. Ja, så det ska bli spännande, så får vi se. Så det kommer bli lite blandat, både den andra kameran och den här. För nu måste jag ta den här. Nu är det så här att jag har med mig bästa bästisen. Hej! Så att ni kommer få hänga med oss båda, så jag har ingen aning om vad Ann kommer att filma. Du vet vad det är. Men sjukt roligt, jag kommer också prata lite mål och sånt under själva löpningen. Mycket skratt och mycket härligheter kommer att bli. För det är typ så som jag gillar att springa. Eller vi gillar att springa. Fast idag är ju tyvärr inte Ant med. Men jag får värsta bästa support. För skrika istället. Eller hur? Jag tror också till och med att han har pompom med sig. Så. Om inte annat kommunicerar det med min kamera. All right. Nej, men vi ses vid starten helt enkelt. Drygt 8 kilometer in. Det känns härligt. Jag bara njutningsspringer bland alla härliga människor runt omkring mig. Upptäckte precis att jag har dåligt batteri, så jag hoppas att det håller. Vilket fall som helst. Det känns ju bara så magiskt att få sätta på sig nummerlapp och faktiskt springa ett lopp med ett gäng andra. Men nu kör vi vidare. Så, nu har jag hittat det perfekta stället. Jag står strax innan 10 km och 20 km. Pompommen är framme och här borta ska jag filma Jeanette sen när hon kommer. Och vem har vi inte här framme om världens bästa bästis? Världens bästa hejarklass! Heja! Kom igen, Jeanette! Woo! Kom igen, heja! Du är grym! Vad grym du är! Hur känns det? Det känns bra! Ja, du är så fantastisk! Jag tar det lugnt och fint! Ja! Kisspaus och ja, så vad man behöver! Gud, så skönt! Skällt på folk också som skräpar ner och slänger dricka på en! Nej, det är bra! Ajajaj, håll Sverige rent! Ja, bra! Ja. Oj, den ska inte jag ha! Nej! Njut vidare! Vi ses vid målet! Ja, men bra! Hejdå! Looking back on the thing.
for granted, but feels like we're learning to be better. Alltså det här är så underbart! Dessutom har jag bästa sändiset här bredvid mig. Alltså det är så himla härligt. Springer och snicker snackar, eller hur? Ja, det är surra lite grann. Ja. Underbart. Och pausa lite när pulsen är hög. Jajamän. Ja, det är underbart härligt. Det är fantastiskt. Nu kör vi på en stund. Jajamän. Här springer vi förbi Fotografiska, ett riktigt favoritställe. Hej, hej! Kom igen nu, Jeanette! Woo! Det är bra hela vägen! Det är nu! Lite grann. Ja, det är en film som det låg sig på den filmen hela vägen. Woho! Karin, vem som ryms? Joakim lika så. Hemma i taket. Så. Ja, bit i den. Woho! Ja, fan vad grymma vi är. Ja, tack. Vad trevligt. Tack för bästan. Ja, detsamma. Ja, vad härligt. Woho! Du får ingen kram, men vi gör så här. Gör så. Ja. Vad nöjd jag känner mig. Nöjd tjej. Nöjd kille. Ja, verkligen. Jag är supernöjd, det var bara ren löparglädje hela vägen. Kul med sällskap. Vi hade lite gemensamma bekanta, vilket var jättekul. Den här väger dessutom jättemycket. Känns extra härligt just för att faktiskt efter pandemin, det är min första löptävling där jag, ja okej, jag sprang år i fjällen också. Glömde bort. Okej, andra då. Men det blir ju lite mera liksom ifrån varandra uppe i fjällen, men det här, det var fantastiskt roligt att få springa stadslopp, om jag säger så. Och för mig var det bara att ta mig igenom, njuta, bara ha kul. Alltså just där jag vill förmedla glädjen. Så det hoppas jag att jag har gjort. Och se fram emot andra roliga idéer, löplopp. Och då tillsammans med bästisen som stod på. Och som har kommit in och hejat, så himla roligt. Så ja, det är nog allt för mig idag. Så jag tänkte avsluta också med ett litet glädjeskutt. Kolla in. Tack för att ni får stå ut med mig. Tack för idag. Glöm inte att gilla och prenumerera.